Hej och välkommen till Minecraft! Hallå! Hallå! Frems och Dennis. Ja. idag har vi en ny regel. Yes. Vill du berutta? Vi får inte ta sönder block. Ja, herregud, jag tror det blir skitsvårt. Och vi får använda vatten. Ja, när vi ska upp över grejer och sådär. Ja, precis. Det här och ska stegar. Bli intressant. Vi får placera block. Nej, vi får inte placera block. Nej. Jo, det får vi. Ska vi kan köra utan det också. Vi får inte placera block. Då kan jag slänga ut mina stegar där då. Då kan jag ta dem. Men vi får... jag hade ändå stegar på mig. Vi får placera vatten. Precis. Det är ju egentligen inte ett block. Nej. Source block. Ja, det heter ju faktiskt så. Inte ha sönder och inte placera. Hoppas precis. Vi inte hittar ett tempel nu. Ja, vatten funkar väl? Jag hittar ett tempel. Vad fan? Men vi kommer inte ner där utan att ha sönder. Vart är det? Jag ser inte det. Det är till höger här. Det kändes som att det där var uppgjort. Nej, då måste vi ju... Ja, okej, ja precis. Kan vi inte få en creeper och spränga det? Ja, det är ju... Nu var det ju precis natt. Vart är solen då? Den är på väg ner. Den håller på att gå ner, precis. Om vi bara väntar. Men hur ska vi få ner creepen då? Han behöver ju bara gå in. Om man följer efter oss in här. Nej, nu... Fan, är alla gångar igentäckta? Ja, måste vi spränga oss in också? Där, ja. Här är lava, hör jag. Ja, här måste han ju spränga. Ja. Så annars kommer vi inte ner. Så då får vi lura in den... Vad fan kommer in någonstans? Jag vet. Här. Där ja. Vi lurar ner den för trappen. Ja. Så... Facklor måste vi få sätta ut, annars kommer vi inte se någonting. Nej, precis. Det är för redan skull. Ja, precis. Jag förbereder här. Med facklor. Man kan ju ta den i mitten där också. Putta ner den i hålet. Kommer man upp där då? Nej, knuffa ner en creeper går ju inte. Gör inte? Ja, men det går alltså så slår man honom. Ja, ner här. Ja. Ja, kanske. Om han går efter mig, säger vi. Och sen går du bakom honom. Ja. Jag går runt och när han kommer till kanten och ska börja gå runt och knuffa du ner han. Precis. Det kan ju funka. Så kanske man kan stå här bara och så... Ja, det blir jävligt intressant. Det här ska bli väldigt intressant, ja. Fan, att jag ska hitta den här på en gång. Ja, det blir så. Alltså, det är ju en stor öken. De spånar ju ganska ofta nu. Ja, det var ju... Hade vi inte haft den där regeln, då hade vi ju inte hittat den. Nej. Det tror men, jag inte. Men vad ska vi göra under tiden då? För det tar ju lång tid nu. Vilket håll var vi på väg åt? Det var... Där åt var vi på väg. Öst där. Det är det att det kan ju finnas sadlar där nere. Ja, och då får vi sadlar så får vi häst. Precis. Nu har inte jag sett några hästar i och för sig. Jo, en gång va? Men du har kvar din sadel. Nej, det var en armor du hittade. Armor har jag. Har ingen sadel. Jo, jag har en sadel. Ja, visst har du det. Det är ja. En brunn där borta också. Nej, jag ser det. Ska vi tjuvkika ifall det är hav här borta? En önskebrunn! Tänk om det fanns det. Eller tänk om det var det. Mm. Om man kastade ner en emerald, då fick man någon random pryl. En guldnugget. Ja. Och då fick man en blixt i huvudet. Det är som Lucky Block, typ. Ja, precis. Nej, den var inte så djup. Nej. Vad är det här då? Är det lava eller? Och det hoppar en kanidbebis i lavan! Nej! Nej, du hade sönder något! Hade jag? En buske. Ja, förlåt! Okej. Men, ja. Ska vi se om han hoppar ner i lavan. Har du släckt ner en pinne där? Nej. Nej. Ligger det en pinne där? Det är från busken, tror jag. Ja! Hoppa ner i lavan där, lilla vän. Ska ni också? Jag ska lura dig. Du ska springa hitåt, din lilla kanin. Han står och tittar på mig. Det kom jag med en kanin här, softis. Ja, du vill lura ner ninisen. Ja, hoppa då. Nej. Då du är smart. Då kommer du ramla ner snart. Ja. Nu blir det natt. Ja, vi springer dit. Jag tror vi får karta tillbaka. Karta? Ja. Inte kuta. Nej. Karta. Surkarta. Surkarta. Aha! Haha! Ja, du dog, Anne! Här då. Akta här. Kom och titta här. Och vad är det här? Oh shit! Jag smög fram till det. Jag trodde det var en sån här stup där under. Ja. Fast det var det inte riktigt.
Nu borde det ju om vi står här och tittar. Okej, okay. Ja precis. Nu ska vi hitta en creeper. Och du kommer ju upp med hjälp av stegarna där också. Ja, ah, här behöver vi ju inte komma upp. Nej. Det var ju in där, väl. Men hur ska vi spränga han där nere då? Vi får stå nära han bara. Du har ju sköld. Jag tar på mig det här. Ja. Jag tar på mig ansvaret. Men jag ser inga mobs. Det kommer nog. Jag bara stå och titta lite. Får de ploppa fram snart? De borde ju göra, för nu är det ju becksvart ute. Om vi släcker lite här då. Nu springer jag runt. Jag ser inte en enda av någonting. Där ser jag creeper! Där ja! Okej. Okay. Ska vi bara mörda... Åh, jag ser en närmare creeper. Det är massa creepers här. Ja. Okej, okay, var ska vi gå in? Vart är ingången? Ja, den måste vi ta reda på först vart den är. Den var här. Bakom här någonstans va? Precis. Där ja. Antingen här. Ja, just det. Här har vi en till. Så jag kan lura in... Där, just jävlar. Nu ska vi se här. Kom nu, creepern. Här är jag. Här var hej, till, hej. Ja. Hur kommer han? Det är okej. Okay. Där är han, ja. Håller jag koll efter. Vad ska jag göra nu? Ska jag gå runt här? Ja, ja precis. Så knuffar jag ner han då. Ja, kör. Oj, nu kastar jag. Så om jag går ner så spränger vi skiten. Ja, precis. Okay, vad fan? Så där. Nice. Alla facklor hade lossnat här, såg du då? Det var jag som hade tagit bort dem. Aha! Jag tänkte ifall det inte spåna något här nere. Runt. Och nej, då får jag akta mig för pressureplaten, för den kan ju, får jag yes. Inte ta bort nu. Precis. Järn. Diamant. Oh, det är nice. Inte på pressureplaten, det är ju TNT där under. Då ska vi se. Guld. Vad kan jag kasta då? Jag kan kasta lite kobbel. Bena sparar vi ifall vi hittar hundar. Guldäpple igen. Ben. Mm. Benchmarking! Woo! Benchmark! Woo! Vad har vi sista lådan då? Bam! Nej. Nej men! Ingen sadel. Jag har över en... Fan, jag har massor med ben. Jag får inte ens med mig alla. Jag har två ben. Jag har en stack plus 12. Okej. Okay. Har du suttit ut mina då? Du behöver inte dem. Nej. Ta med dig en stack ben bara. Det är jag tog med mig en stack plus 12. Nu jäklar, jag måste. Mm. Oh, akta! Du är inte nu, softis. Åh, jävlar! Nej! Det gjorde du! Jag dogade! Awkward! Vad är du? Jag är vid sängen! Åh, nej! Ja, men det är inte så långt. Nej. Det gick ju inte så långt först vi såg det där. Över en kulle. Sen också. Hinner du hit på 10 minuter? Ja, jag är bara bakom hörnet. Så att jag är jättenära. Hur mycket dynamit är det där egentligen? Det var ju skitmycket. 9. Fy fan. Ja. Jag trodde att jag skulle hinna simma längre än vad jag gjorde. Ja. För när det sprängdes första gången så sögs jag ner. Ah! Och sen när det sprängdes igen, då sögs jag ner igen. Så att jag tror det var därför jag dog. Wake up. Ja, exakt. De har gjort som med creepers också. Så att när du kommer, om du är nära en explosion så sugs du in i explosionen. Ja. Det är lite otäckt. Nu ser jag ett huvud där borta. Det kan vara mitt huvud. Det är någon som har hatt! Det är jag! Fan är du? Ska trycka på chattknappen här. Who the fudge are you? Det funkar inte va? Nej. Och nu spindlar efter mig! Ska mörda! Den är ju enchantad! Spindeln? Den är potionerad. Och nej, gick mina saker sönder? Nej. Undrar om de sprängdes? Nej, här ser jag lite saker i alla fall. Du. Annars så har jag järn och så vi kan bygga nytt. Ja. Vart är mina facklor? Vart är dina facklor? Jag har kol också, det är... Jag hittar dem. Så jag hittar grejerna här nere, tänkte jag. Har du alla verktyg, all armor och... Nej, jag har bara halvt inventory har jag just nu. Jag hade smet fullt nyss. Kai! Vi ska se. Okej. Vad heter han? Sven Volter! Det sprängdes ut in till en grotta här, så...
Hon är min... Ah, Skeletus Erectus! Nu kommer jag dö igen. Nej, men fan! Det, jag är hungrig och jag hittar inte min mat och ett skelett skjuter på mig. Nej, inte döda min softis! Det är en grotta där nere. Och det, om man följer vattnet där nere i grottan, då kommer man till mina grejer. Aha! För att vattnet har spolat iväg sakerna. Men jag kan hoppa ner och döda skelett. Det kan du ju tjej göra. Och höpp! Och höpp! Hej skelettet! Där ligger de. Ser du brillarna där? Ja, de är skitfula. Ja, jag vet. Så. Är det säkert att komma ner? Nu är det säkert! Då kommer jag! Och där var en hel drös med prylar. Jag fick... Såna skor fick jag. Okej. Yxa. Emerald. Emeralder. Så slå härliga till. Har jag min mat nu, tror jag. Ja, där. Mina potisar. Åh, vad gott med mat! Potisar, det är fint. Vad oväntat det där var. Ja! Var min, jag har 64 cobblestone, det kanske är dina. Ja. Här ligger det kobbel. Var det du som kastade ut dem där? Ja, precis. Nice! Då ska vi se, var är hinken? Och där är hinken. Oj, kastar jag stegarna? Kan jag få saker? Varför är jag tungen och bara... Nej, nu ska vi se om jag kan få det att sprängas utan att dö. Det är roligt med sånt. Ja, det var väldigt oväntat. Ja, då sticker vi då. Ja, jag är på. Ja, se om vi lyckas ta oss upp här utan att... Tycker jag fick mer plats i inventoriet. All right. Ja, men du har nog förlorat massa skit. Ja, jag har väl gjort det. Jag hittar två diggar i alla fall. Vad som luktar här. Jag hade dina fötter. Min färt. Ja, det var din skärt. Så, vatten tog jag. Då... Vart gick vi? Det är mer fuck. Så ja, precis. Då går vi vidare. Det var spännande. Ja, oh shit vad det var mobs här ute. Indeed. Och creeper och rectus. Och ninnisen! Du springer åt rätt håll där, just det. Vad gör du? Ja, du jagar ninnisen. Skräp! Aj! Fan, de är ju hopplösa att träffa de där små. Ja. Ha! Såg ut som en bebisspindel. Bebis? Det borde det finnas. Bebisspindlar som inte är cave spiders. Poison. Aj! Fick du det? Rätt i analen. Analhål. Du spretade upp där med. Ja, precis. Fick in en, jag bara öppnade och sen kom det in en pil där. Ja. Det gjorde skitont. Du skulle bara klia lite. Ja, precis. Jag har... Bända isär grej. Jag har dina ben på mig. Kan jaha, där? Det kanske är därför. Sen har jag mer fjädrar än vi hade från början också. Mm. Ja, jag kanske hade fjädrar. Aj. Aj! Oh, vill jag inte flyga ner i nej. Lavan där. Åh, hala! Za! En spindel som dör på en kaktus. Spindel som dör på en kaktus. En spindel som dör på en kaktus. Spindel som dör på en kaktus. Och det var jättebra. Jag kommer! Nu kommer vi till en plains, eller vad det nu är. Ja, då kan det ju finnas hästar här. Om vi har ingenting att rida på. Jo, men kan... by! Jag har... Nice! Undrar om vi kan byta till oss en sadel. Det hade jag sett. Nej, det kanske inte finns. Grisar, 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 ni ska dö så jag får lite kött. Jag tror inte vi har sett hästar någon gång på resan här. Nej, det har vi inte. Det kan jag säga 100%. Vad trevligt det var här. Lite berg och lite vatten och så är by. Är det en by som inte är förstörd heller? Typ så här höga pelare och... Den är inte förstörd, nej. Nej. Hallå? Det var en platt by. Ja, men det är bra. Kan alla ja! I husen då? Läder mot emerald eller läder eller emerald mot läderbyxor? Jaha. Har vi här inne? Kött mot emerald eller kyckling mot emerald? Trevligt. Kål mot emerald, emerald mot yxa. Det ligger ett par fräscha skor här i ifall vi vill ha. I Smithin. I ja precis, i Smithin. Mina är så gott som hela.
Ja. Jag fick ett par nya braxor och nya skor. Det fanns mer skor där. Ja. Ah. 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 Jag hade inga roliga bytesförslag. Kan steka lite kött när vi väntar på softpotatisen. Kött och potatis. Så här brukar jag alltid göra. Smiffin, så då vet jag att jag har varit där. Ja, men det är bra. Fast jag tror inte vi kommer tillbaka hit. Men i alla fall, om vi skulle nu gå tillbaka. Har vi några farmar här? Nej. Tror inte det. Bajskov. Jag ska hoppa upp i kyrktorn här och glotta. Mm. Glotta. Mörda lite mer grisar här. Mörda ihjäl dem så de dör. Ska mörda ihjäl dem. Nej, det finns inte. Hepp. Det har varit jakigt. Brukar väl finnas jämt. Ja, vad fan är laggris? Hoppa upp på luften och sätter dig som Matrix. Ja, bara, wow. Bara vred sig i luften runt ditt svärd. Ja. Cool gris. Sån gris vill jag också vara när jag blir gris. Solglasögon hade han på sig också. Ah, coolt. Hon är så här läderrock. Ja. Inga vargar heller. Nej, det var dåligt det här. Dålig bi. Ja, ska du steka mer saker? Nej, det är lugnt. Alltså, om du ska steka så steker jag. Ja, nej. Jag är hållsett. Har du tagit det du stekte? Ja. Jaha, ja men då så. For the video's sake, let's go. Yeah. Tight skog. Ja, det var det på både höger och vänster här, ja. Ja, då jag är vi jävligt den. Nöjd med början på videon här när vi öppnade en sån där utan att ta sönder blocket. Det var fasen inte illa, för det var inte vi som hade sönder det. Nej. Vi bara såg till så att det gick sönder. Inte samma sak. Nej. Vart är du? Där är du. Du är uppe på att träna. Fan, jag vill också vara på träna. Mm, det är coolt. Och synd att jag inte kan ha sönder block så jag kan komma upp och träna. Kan jag komma upp här kanske? Har ju stegar. Har du gått sätta dig på löv? Nej, men om du hittar någon som är på bergsida typ. Oh! Jäkla, nu ska vi se om jag kan parkoura här. Och hopp! Jajamän! Bäst! De här skogarna vill man inte gå i skogen. Nej. Mycket trevligare uppe på löven. Uppe på löven. Ja, här har vi en plain still. Ja. Oh. Det är såna hästar. Inga hästar så gott ögat sår. Är du i plainsen? Nej, plask i en liten sjö här bredvid. Där ser jag ditt numn. Mm. Numpad. Där var det också plains, ja. Okej. Varför är det så dåligt med hästar för? Vet inte. Inte jag heller. Hopp. Nästa gång vi kommer till en öken, då måste vi nästan snoka runt i hela öknen efter såna här dungeons där de sanderna rasar ner. Det vore trevligt. Ja, så kanske vi kan hitta en till sadel. Mm. För de är ju så lätta att se. Så istället för att jaga runt efter... Åh, jävlar, pumper. De får du inte ha sönder. Nej! Åh, förlåt! Åh! Du har inte haft sönder någon, va? Nej. Tre stycken pumper sitter där de gjorde förut. Ja. Exakt på samma ställe. Vad bra. Får inte ta sönder dem. Det har inte gjort heller. Jag har varit nästan chockad där. Ja, du såg ingenting va? Nej, jag tittade inte på dig. Nej. Gjorde jag inte. Så det var... Och ni tittade inte hört någonting heller. Nej, ni har varken hört eller sett. Förstår ni? Kanske vaknade upp ett hästhuvud i sängen imorgon. Åh, det var... Message from Don Corleone. Gudfadern. Ja. Vaknade upp med... hamsterhuvud, jag måste säga vad det är. Hamsterhuvud? Det är en ekligare. Ja, det är det nog fasen. Ja. Man säger plutte lite slaskhuvud. Ja. Slaskhuvud. Ja, men det är spindlarna, de är slaskhuven. Ja, just det. Spindelhuvud i sängen. Här händer det fan inte så mycket alls. Nej, inte vart skit. Är alla tuttosar? Jag tror jag tar vänster lite här. Ja, jag honkar på. Upp på höjden. Upp på höjden! Ditt benen de bär. Hans Fallin, han äter snor och är kär. Nu är det Torka lilla bänken ju. Torka lilla bänken. Jag kollar på den här om dagen. Gjorde du? Var den första? Korken. Ja, fy fan. Tunt är den då. Ja, den är skittunt. Ja, den är jättetråkig. Här får du, vad kostar det här? En hink mjölk. Ja, här får du växel. Ja. Kasta knappar på dig, vad fan jag gör.
Och så sätter du igång musiken och så står vi och dansar. Ja, ja, det var riktigt. Oj, vad då hitbox shown? Vad tryck jag F3 B? B är det, ja, tror jag. Det var inte, vad skulle jag göra? Jo, jag skulle kolla FT, så var det. Det var ett stort hål. Nej, det var inte alls, men det var djupt. Djupt berg. Djupt berghål. Hålberg. Skulle jag vilja heta. Jag bor på Hålberget 150. Men Hålberget borde man kunna heta. Ja, det tror jag. Om ni heter Hålberget, skriv i kommentarerna. Eller Hålberg. Hålberg. Eller Hålbert. Anders Hålberg. Ja. Det måste finnas någon som kollar nu som har typ en pappa som heter Anders Hålberg. Ja, det är möjligt. Och inte Hålberg, utan Hålberg. Ja, som ett hål. H-O-L. Ja. Med H. Med H, ja, H. Hålberg. Hålberg. Jag tror vi får ta boats. Har vi... Jag har båt, ja. Mm. Har du båt? Yes! Vi får inte sätta ut någon crafting table och göra en. Det får vi inte göra, nej. Nej, får vi gå tillbaka till byn och leta på en där. Nej, fy fan. Jag tror det finns där i alla fall. Jo, men det... Ja, nej. Det brukar du inte göra. Gör du inte det? Tror inte det. Nej. Ja, då ska vi se. Det verkar som att... Nej, vi kan nog gå på land en stund till. Jag vill inte ha din fula lillack blomma. Lillack! Hur fick du ta på den, va? Den var där. Den bara låg. Den gjorde det, faktiskt. Den bara låg där. Jaha. Sprang förbi och så låg den lillack där. Och så. Här var det jätteplatt. Ja, skönt. Springa. Ja. Vad är vargar i för biomer? Är de i snöbiomerna, eller vad är... Nej, men det är skogar överlag, tror jag. Och typ där det finns får. Ja, just det. Här tar det slut i alla fall, det ser jag. Yes, sir! Vi har sett vargar en gång, jag kommer ihåg, men då hade jag bara ett ben. Nu har vi en hel stack. En hel stack? Nej, det! Ja, då kör vi bara ut hit. Ja. Se vart vi kommer. Det är bara åka helt rakt för att se och hoppas att det blir en annan typ av kontinent. Mm. Och du flaxar med ditt anlete. Ja. Ditt anlete kan inte vara stilla. Titta till höger och titta till vänster. Oj, nu krockar med dig. Titta upp i luften och vrid hela huvudet runt. Mycket fint tycker jag. Det är min barnsång om nackgympa. Nackgympa? Jag skulle inte våga göra så här, tror jag. I nacken uppåt och sen åt höger och sen åt vänster och höger och ner och sen runt den här skiten. Är bara jag eller våra åror synkade? Det skulle vara snyggt. Jag tror de är det. I alla fall för mig. Om jag slutar åra då, så. Och sen årar du igen. Nej, nu är det inte synkat. Du har åran igenom skölden för övrigt. Ja, det är min specialitet. Nice. Det är så att du kan skydda dig när du ror. Mm. Nu krockar du snart. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Vad en trevlig liten ö. Så krockade dig. Ja, det här var skitö. Såg mys. Jaha. En trevlig liten ö. Skitö! Ja, det var en liten skitö. Det var ju inte någon... Inte ens några hästar på den. Jag tycker att de skulle ha träd på öarna. Ja. För att den där blir ju ganska obodbar. Obodbar. Den blir odbodbar. Så här, kolla här. Här ser mycket trevligare ut. Mm. Fast det här är den närheten av land kanske. Det ser inte ut som det. Det ser ut som en vanlig. Det är fan... Konstigt. De har jättemycket trän på dem där istället. Ja. Nu ser det inte jag fina dig. Det här skulle vi kunna överleva. Där skulle man kunna överleva. Går solen ner nu. Och shit, vad långt vi har gått utan att sova. Ja. Vi gick ju hela natten, vi sov ju aldrig. Sista men natten. Just det, vi var ute och jagade creeper. Ja, och sen drog vi på natten. Ja, då får vi leta på en ö och sova på det. Ja. En ö med trän på. Som första man kan komma ö. Därifrån. Ja. Jag har trä på mig, men... Ja, i och för sig, om man dör så måste man ju... Precis. Ja. Då måste man kunna göra en båt. För sängar måste vi få placera. Land för över till vänster, men inga träd, va? Mm. Nej, land i sikte till höger. Jaha. Jag tror inte det är något träd på den heller. Nej, det var det icke. Nej. Hepp! Fan, vad långt det var här. Mm. Där! Va? Här är träd. Här har vi det!
Nu slåss ungarna också här uppe, hör jag. Fan, coolt. Ja, det är skitfränt här. Vem vinner? Inte en aning. Jag tror alla skriker. Mm. Så alla förlorar nog. Unden! Unden! Ja, men vad bra! Mm. Hon blir ju lite lägligt där. Hoppas inte han spånar någon mobs här än. I ungars värld finns ingen vinnare. Bara förlorare. Bara förlorare. Fackla upp lite här så vi inte... Åh, hör jag på att slå sönder ett löv där nära. Oj, oj, oj! Ja, det får man inte göra. Åh, hej. Ah! Så inte, precis, så du inte spånar någonting här. Hej, krypen! Kryper! Ja, dödan. Fick du göra det? Ah! Oh, nej! Kruttbulle. Jag respawnar av där vi börjar i avsnittet. Tack för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. En tumme upp. Och glöm inte att kolla in imorgon. Så syns vi då! Jag springer, det kommer softies! Hejdå! Hejdå!